Vi möter våren och sommaren med en fantastisk, stark färgad utställning av Ella Kullberg. Och jag vill lämna ordet till Olle Granat som kommer att inviga utställningen och berätta om detaljer om den. Varsågod, Olle. Tack. Det är väldigt roligt att se så många ansikten samlade här omkring Erlands målningar. När man har varit med så länge i det här så kallade konstlivet som jag har, så märker man också hur kort minnet är och hur lätt konstnärer som har spelat en avgörande roll i sin samtid plötsligt bara är borta och ingen bryr sig. Och då kan jag bara konstatera att återseendet med Erland Kullbergs målningar här är väldigt rikt och väcker många av de tankar och känslor som de en gång väckte. Och det gläder mig att jag delar det här med så många av er. Erlands måleri är ju oerhört generöst, oerhört rikt och därmed också väldigt ojämnt. Men han hade den här gudabenådade förmågan att i den här färgmassan, i det här kaoset som utspelades på golvet för det mesta i hans ateljé, så såg han diamanterna när de glimmade till. Och då fångade han dem i några suveräna penselsträck. Precis som han i ett samtal så kunde han leverera en one-liner som på något sätt summerade hela diskussionen, hela samtalet, med en briljant iakttagelse av vad det var man hade talat om, vad det var man hade försökt säga. Och det är det som gör honom så enastående, att han, så här, konstnären i honom fanns hela tiden oanfrätt, oantastad, och han såg och kunde plocka fram det som var väsentligt. Ett konstnärskap som tog sig själv på ett befriande allvar blandat med en humor som aldrig lämnade honom riktigt. Och det är det som gör hans bilder så levande och så närvarande och så möjliga att rädda undan den glömska som jag nämnde inledningsvis. Och därför är det en stor glädje att stå här idag och kunna förklara den här utställningen för öppnad inför denna månghövdade publik. Tack så mycket.